Nu ska vi tala om den här boken av Katarina Wenstam, Gänget. Ja, det är ett gäng medelålders män som har hängt ihop sedan tonåren. Plötsligt så försvinner, mördas en av medlemmarna och en historia utvecklar sig. Där man kanske till sist, på sista raden, kan ställa sig frågan: kan alla män bli våldtäktsmän? Välkommen hit, Katarina Wenstam. Tack så mycket. Kan de det? Jag tror att man ska vara medveten om att det kan finnas liksom, hos vilken man som helst. Men jag personligen så tror jag att inte alla män är potentiella våldtäktsmän. Absolut inte. Men jag tror att det finns en vikt i att också säga så här, att det är inte så att det går att se på utsidan vem som är en typisk våldtäktsman. Det går inte att se på hans sociala status eller på hans etniska ursprung. Eller, det är inte så att de har horn i pannan. Det skulle vara väldigt mycket enklare om vi visste exakt vem vi kvinnor skulle liksom passa oss för. Och det är väl liksom den här eviga frågan, att vi tror att vi ska kunna se det på utsidan, när det faktiskt gång på gång så ser vi ändå att det vet vi att det kan vi ju inte alls. Och det du också utforskar i den här boken, det är ju gruppens dynamik när det kommer till sexuella övergrepp och trakasserier. Så att säga. Vad är det som kan hända som kanske inte skulle hända när en man är ensam? Nej, men jag har ju jobbat jättemycket som tidigare som kriminalreporter och också skrivit en bok som heter En riktig våldtäktsman, som är en fackbok som handlar om sexuella övergrepp. Jag intervjuade många förövare. Och överhuvudtaget det som jag har stött på genom när det gäller gruppvåldtäkter som jag har bevakat mycket genom åren, så är det just detta med vad är det som händer i gänget? Vad är det som händer när gruppen påverkar? Och jag menar att vi måste börja prata om detta med liksom att det finns en fara med män i grupp. Inte alla män i grupp, men jag tror att alla som någon gång har hamnat i samma tunnelbanevagn som ett helt gäng killar på väg till en fotbollsmatch och känner så här, att det här är inte liksom bra, vad de också gör, vad de hetsar fram hos varandra. Och därmed inte sagt att det går att dra likhetstecken mellan fotbollssupportrar och våldtäktsmän, bara för att, så att jag slipper de hatarna på mejlen idag. Men alltså att man måste se detta med att det faktiskt bland de här killarna som är förövare så finns det killar som kanske inte skulle våldta själva, där det hetsas fram i gruppen. En av de saker jag har stött på genom åren när det gäller då riktiga våldtäktsfall, det är killar som faktiskt under gruppvåldtäkten så får de får inte stånd, de kan inte slutföra, de får inte utlösning. Men gentemot sina kompisar så låtsas de att de deltar i våldtäkten. De kanske till och med i värsta fall använder tillhyggen för att liksom, använda mot tjejer. Men att det säger någonting väldigt, väldigt sjukt faktiskt. Alltså att man hellre liksom spela med än att faktiskt på något sätt att det värsta som en kille kan vara med om, det är att inte få stånd, det är inte att delta i en våldtäkt. Alltså du beskriver ju svenska förhållanden här, och vi befinner oss i ett land där jag tycker ändå att diskussionen kring de här frågorna är hyfsat livaktig. Vi har fått till stånd en samtyckeslagstiftning som kommer komma så småningom. Den kommer förhoppningsvis. Förhoppningsvis. Och då tänker man så här, vad är det? Ja, jag förstår inte. Ja, men nej, jag orkar inte heller mer. Nej, och så sitter vi här, två kvinnor, och pratar om detta när det borde kanske vara två män som sitter och pratar om det sexuella våldet. Men hur skulle du beskriva liksom var vi befinner oss i liksom utvecklingsstadiet? Ja, men det skulle jag ändå säga. Att jag har, även fast jag också känner den här liksom uppgivenheten och frustrationen och tröttheten som du ger ord för här, så kan jag också känna att det är faktiskt, och man måste komma ihåg, att vi har en levande debatt, vi har en samtyckeslagstiftning på väg. Jag har jobbat med de här frågorna i snart 20 år och jag kan se att det är stor skillnad idag jämfört med hur det var för 20 år sedan. Hur vi diskuterade, hur vi faktiskt också pratar om det faktum att det är killarna vi ska prata om. Sen kan jag tycka att det kanske skulle vara då, som jag säger, två män som sitter och pratar om hur ska vi få stopp på det sexuella våld. Än att ännu en gång så är det två kvinnor som sitter och gör det. Men lite grann så ser det ju fortfarande ut. Så att det är väl också det jag vill säga. Liksom, fler män in i debatten. Fler män som läser och engagerar sig och liksom försöker faktiskt fundera över vad är det. De finns ju. Det ja, också, absolut. De känner jag många. Det är... Men jag tänker också, som författare när du skriver de här böckerna. Jag hade en diskussion med en manlig kamrat faktiskt som hade läst många av dina böcker, som sa att jag blir så deprimerad, jag orkar inte. Det är nästan så att jag inte riktigt orkar läsa klart för att det blir så ansträngande, och han hade själv en dotter och så vidare.
Hur balanserar du det här för att få människor ändå att orka ta till sig? Ja, men kanske just genom att göra, för det ska man ju också komma ihåg, det här är ju en spänningsroman. Jag har ju skrivit om det här då i fackböcker som kanske är tunga från första till sista sidan. Spänningsromanen som form har ju liksom den fördelen att det finns i det dramaturgiska, så finns det också. Det ska vara spännande, det ska vara en polisutredning som driver på. Och där min tanke är att det förstås ska vara en bok som är lätt att läsa, som man tar till sig, men där jag hoppas att det ska stanna kvar saker efteråt, som liksom kanske antingen att det stannar kvar frågetecken eller en vilja att gräva djupare eller någon slags, aha, vänta lite nu, är det så här det? Vad är det som gör att de här sakerna sker? Istället för att bara förklara allting fruktansvärt som händer, för det kan vi ju göra i all oändlighet, men att också försöka ställa sig frågan varför och vad får det för konsekvenser? Och i den här boken så handlar det också om vad får det för konsekvenser för gärningsmännen? Vilka är de 20 år senare? Vad har det blivit av dem, så att säga? Mm. Ja, det är ju ett gäng väldigt vanliga män. Ja, och det är en sak som jag själv stöter på när jag har mött sexualförbrytare genom åren. Både hos mig själv, att jag hade ganska svårt att hantera att det liksom var vanliga snubbar, att det var killar som var ganska trevliga att prata med. Jag har mött många yrkeskriminella i andra sammanhang och gjort intervjuer med där, det liksom, där kriminaliteten är liksom luften de andas på något sätt. Men just när det gäller sexualbrotten så är det oftare förbrytare som bara gör sig skyldiga just till de här kvinnofridsbrotten och inte till andra brott. Vilket gör att det är nästan lite svårare att förhålla sig till dem. Uppfattar de ens att de begår brott? Inte alltid, nej, absolut inte. Och det tror jag är, ibland brukar man ju säga så här, alla kvinnor och väldigt också många män, vi vet ju att vi har offer till sexuella brott i vår omgivning. Alla känner ett våldtäktsoffer, men märkligt nog så känner ingen en våldtäktsman. Och det är klart att vi gör, men det är en väldigt mycket liksom svårare sak att ta i. Att det faktiskt kanske är så att det finns män som har gått över gränsen i sin kontakt, i den sexuella kontakten med kvinnor, som vi också har i vår egen närhet. Och det blir obehagligare än att det bara är liksom en man som hoppar fram ur en buske i parken. Och det är lite grann det obehaget jag vill komma åt och peta i. Var kommer din drivkraft ifrån? Har du egna erfarenheter av det här? Jag har erfarenheter av att ha varit utsatt för framförallt ryktespridning. Och det tror jag och liksom att jag blev slut-shamed, som man brukar säga, när jag var tonåring. Och jag tror att de erfarenheterna har gjort att jag känner igen mig väldigt mycket när jag möter tjejer som har varit utsatta för sexuella övergrepp, helt enkelt för att de väldigt ofta också blir utsatta för ryktesspridning eller får höra att de får skylla sig själva, eller går man klädd så där så får man minsann veta vad som händer och sådär. Men jag tror att på många sätt så handlar det också om att jag är kvinna och att jag liksom kan känna att det någonstans så är det så här, precis som du sa, det måste ju bara få ett slut någon gång. Alltså vi kan inte ha det på det här sättet. Samtidigt så är det också så att vi kan också se att det blir förändring. Om vi tittar på Sverige kontra många andra länder så är det klart att vi ska vara väldigt stolta över den lagstiftning vi har, den debatt vi har. Men vi kan vara stolta men inte nöjda. Det tycker jag är viktigt att komma ihåg. Stolt? Men inte nöjd för att travestera Per Nuder, så ska vi få kontakt. Det blir inte bra med honom. Men om vi tar det i, för att orden kommer från mig. Tack för att du fortsätter och orkar, Katarina Wenstam, och för att du kom hit just den här morgonen. Tack. Mm.